Bakom skriket är han en arg liten grabb. Bakom ilskan växer sorgen snabbt, och om du kikar ännu längre bakåt, ett födelsedagskalas där alla var bjudna, utom han såklart. Edith Södergran sa, jag är inget annat än eld, men när vi vänder ryggarna mot varandra i sängen är jag själv rakt ner i avgrunden. Snälla, var snäll med mig, jag vacklar ibland. Bakom instafiltret är hon 5 likes ifrån att smälta. Mammas kommentarer som fick henne att välta. Ska du verkligen ha på dig det där igen? Du måste skämta. Mamma, vänta, vänta. Jag vill bli älskad, bara älskad. Bakom skynket är jag större, men jag glömmer bort. Så säg till mig när du hör det, när du ser det, och veckla ut min segelduk till något magnifikt. Påminn mig, snälla, hjälp mig hitta hit. Bakom 80 timmar på kontoret finns såret, hålet som växer när han försöker fylla det med fylla tabletter och andra små varelser som också mår illa. Edith sa, triumf att finnas till, men jag finns bara till om du ser mig bakom alla masker. Se mig, jag ber dig skrapa med nageln på ytan och kika in bakom masken och se mig. Bakom skärmen har han snart skavsår på kuken. Sängen är obäddad sedan veckor och buken är fylld med socker och mikropizza. Det här rakbladet blir nog hans sista. Bakom höghusets julkalenderluckor springer vi runt som kvaddade dockhusdockor. Tunna väggar runt våra kroppar så att vi inte ens kan kika bakom och råka krocka. Bakom lagom hårda kramar finns ett viskande, ja, kom här. Längtan är en förbrännande bukett om jag aldrig får ge den till någon. Vad sa hon egentligen till dig? Om du kikar bakom orden, ha, vad vill hon dig? Se filmen, skit i undertexterna, kika in där bakom och se hur det växer, va? Edith sa, en gång slockna alla stjärnor, men de lyser alltid utan skräck. Och om du kikar bakom kulisserna på mig så får syn på en fläck, så är det bara lite damm på lampan som lyser genom mig. Ögonen är sprickor så allt kan lysa genom mig. Bakom, snälla, kika bakom. Här finns så mycket som vill ut, inte lagom. Bakom, snälla, kika bakom. Den du ser är inte jag. Jag finns bakom.